Jag driver ett företag som heter Kamoya. Och ordet Kamoj härstammar från thailändskan. Det betyder tjuv, stjäla eller knycka. Och jag är uppvuxen i Thailand. Och när vi flyttade hem till Sverige så tog vi med oss en massa thailändska ord. Och ordet Kamoy satte vi A på slutet för att göra det lite mer svenskt. Och så var det ett vanligt ord hemma hos oss. När vi saknade någonting så kunde vi fråga om det var någon annan familjemedlem som hade kamojat det. Ni vet det kan vara så att i en grupp så förstår alla de här uttrycken som man använder men kommer det någon utifrån så förstår de inte riktigt vad det betyder. Och ordet kamoja var ett sådant ord i vår familj. Och mycket av det som jag gör idag handlar om att kamoja. Helst från andra sammanhang eller andra branscher in i mitt eget för att bli riktigt riktigt unik. Och En sak som jag har kamojat ifrån dataspelandets värld. Det är den där livsindikatorn. Ni vet när man spelar dataspel så finns det ofta en livsindikator i något hörn. Och så ska man göra saker, bra saker, i ett spel så, och då ger det liv. Och så gör man något som inte är riktigt lika bra och då tar det liv. Och gör man något riktigt bra då kan man få ett extra liv. Och så går liksom hela spelet ut på att man inte ska få game over. Och jag har Camoyat den där livsindikatorn. För jag har en i mitt synfält. Det finns en massa saker i mitt liv som ger liv. Och så finns det saker i mitt liv som tar liv. det är Allt i mitt liv som tar liv som jag kan välja bort, det väljer jag bort. Det kan vara situationer och det kan vara personer. Ni vet såna här personer som bidrar mer när de går än när de kommer. Såna väljer jag bort. Mycket, mycket medvetet. Och är det någonting som jag behöver göra som tar liv, då ser jag till att fylla på med liv. Kanske till och med ha ett extra liv, för det är mitt ansvar att se till att jag inte får game over. Jag väljer väldigt medvetet och jag är otroligt noggrann med att och liksom fundera på vad i mitt liv som ger liv. Det kan vara att hitta en parkeringsplats. Dritt Lite liv. Den där medvetenheten hjälper mig jättemycket. Men sen har jag några där som jag använder också. Till exempel så använder jag en kamoyapenna. Den här är ju kamoyad ifrån barnens värld in i vuxenvärlden. Och jag brukar säga att ju seriösare möte jag går på och skriver med den här pennan ju mer liv. Ju mer mod också. Men det är oftast när vi går utanför våran komfortzon som vi får det där extra livet. Kanske är den här pennan någonting och kamoya för dig. Kanske är det någonting annat. Men var noga med att fyll på din livsindikator. För det är ditt eget ansvar att se till att du inte får game over.